konstaterar vi två saker. En ska bort och en ska vara kvar. Den som ska vara kvar börjar med bokstaven E. Vilken kan det vara? Där har vi glas. Glas. Och elefant. Elefant. Den eller den. Ja, du, kom. Ah. Kom. Ja. Bra, kom. Vad gör du? Jo. Vilken av de här börjar med bokstaven E? Du, det är den här. Kolla. Ja. Elefant. Ja, jo, det visste jag. Elefant. Elefant. Ja, E. Den ska vara kvar. Tack, toppen. Och där har du... tack. Elefant. Elefant.